Välkomna till Open Skåne och till seminariet där olikheter möts, skapas möjligheter. Jag ska också säga att det här seminariet spelas in, fotograferas och livesänds, så alla är medvetna om det här. Det är två teman på banan idag. Det första, det handlar om ett judiskt muslimskt samarbete mot antisemitism och islamofobi. Ett samarbete som har sin början i lokal verksamhet, i regional verksamhet hemma i Skåne, men som också har fått en nationell plattform. Det andra temat, det rör den ensamhet och den fattigdom som finns alldeles inpå oss och i en omfattning som vi skulle bli överraskade över att få upptäcka eller uppleva. Och där kommer vi med exempel från Lunds stift och två stiftdiakoner för en presentation. Både om omfattning av ensamhet och fattigdom, en känsla av den, men också om den hjälp som finns att få. Öppen Skåne är en stiftelse och den är politiskt och religiöst obunden. Jag har inte varit så jättelänge, sedan 2014 kan man säga. Men redan vintern 2014-2015 så fick vi fokusera ganska kraftigt på frågor som rör just antisemitism och islamofobi. Syftet med Öppen Skåne är att stärka den sociala sammanhållningen. Och i vår stiftelse så finns myndigheter, Länsstyrelsen i Skåne exempelvis, politik genom kommunstyrelsen Malmö stad, regionstyrelsen Region Skåne. Både universiteten i Skåne finns med, Handelskammaren finns med och Lunds stift. Plus Malmö muslimska nätverk och nätverket judiska gemenskaper i Skåne. Den konstellationen är unik för Sverige och också internationellt. Myndigheter, näringsliv, politik, akademi och religion som resurser för social sammanhållning. Utanför synagogan i Köpenhamn sent 24 december så mördades en man för att han var jude. I Sverige, Skåne och på andra håll så ägde trakasserier av muslimer rum. Mordbrandsattentat i Eslöv, kränkningar av kvinnor i Tomelilla. Saker och ting hände som på ett tidigt sätt måste motverkas. Därför så uppstod en nationell kampanj som heter Rör inte min moské. Och den ägde rum i Stockholm, Göteborg och Malmö. Öppen Skåne kom att ha en roll i den. Jag modererade det offentliga mötet på Stortorget med tusentals människor. Och jag sa till arrangörerna innan mötet, bjud in den judiska församlingen i Malmö. Kan de inte, vill inte, gör ingen business av det. Men på Stortorget med mikrofonen i hand stod Joshua Kaufman den 2 januari 2015 och sa, rör inte min moské. Vi judar vet vad det handlar om. Och det kan man säga är ett av de viktiga stegen i den resa som Öppen Skåne är med på när det handlar om arbete mot antisemitism och islamofobi. Och det är en resa som görs i samarbete naturligtvis med många andra. Och därför vill jag bjuda upp på scenen Aron Förständig, ordförande i Judiska centralrådet, och Allen Delic, talesman för bosniska islamska samfunden i Sverige. Och det som började lokalt fick en regional verkan, fick också en nationell verkan. Därför att vi jobbade systematiskt under 2 år med de här frågorna. Hade också en internationell konferens i Malmö i maj. I de förberedelserna så var vi i samtal, Aron, och Malen och Haider Ibrahim från Shia-samfunden och Isa Greichel från Judiska församlingen i Stockholm om att pränta ner på papper någon typ av överenskommelse. Och mina vänner, där fanns bara ett stort ja ifrån alla. Och jag ska strax läsa upp de väsentligaste bitarna i den deklarationen. Det kan jag göra redan nu. Där står så här. Insatserna mot antisemitismen och islamofobin i Sverige behöver förstärkas och inkludera fler människor, nätverk och organisationer.
Därför uttalar vi representanter för judiska och muslimska organisationer i Sverige vår gemensamma vilja att bidra till att tilliten mellan judiska och muslimska ledare stärks, att nya nätverk mellan judar och muslimer etableras och att de som redan existerar utvecklas. Att judar och muslimer som ömsesidiga stöd åt varandras rätt till religionsutövning uppmärksammas. Att inspirera till uppkomsten av lokala och regionala dialoger på olika håll i landet. Det har ni skrivit under, den deklarationen. Det stämmer. Ja. Varför var det av intresse, Aron? Jag tror så här. Nej, men det är otroligt viktigt att vi visar att vi judar och muslimer, vi har så otroligt mycket mer gemensamt än vad som faktiskt skiljer oss åt. Vi är båda religiösa, etniska minoriteter i Sverige. Jag tror att vi måste visa att vi står enade mot de som försöker splittra oss. För det finns ju så otroligt många onda krafter, det har vi sett inte minst i Almedalen den här veckan, som vill betona skillnader, som vill att vi inte ska komma överens. Men faktum är att vi har så mycket gemensamt, och det var väl från min sida var det väldigt viktigt i vart fall att betona det. Alden Delic, du samlar till fredagsbön idag. Du åker hem nu på förmiddagen till Malmö för fredagsbön och samlar över 1000 personer under den. Varför är deklarationen viktig för dig? Det kanske viktiga är att jag delar här också att idag i Malmö så kommer jag att prata om folkmordet som hände i Bosnien. Där 8000 män mördades under ett par dagar i Srebrenica. Om vi kanske gjorde det 1992, att vi möttes med våra mördare eller de som utsatte oss för islamofobiska attacker och så vidare, så skulle det inte kanske hända. Det här är den här deklarationen. Det är inte så att judar utsätter oss. Men det är alltså att vi visar samhället att vi är ihop. Tack. Aron, du var inne på röster och politiska manifestationer som är mardrömslika, som vi inte trodde vi skulle få lov att uppleva. Och de finns ju här mitt ibland oss, kan man ju säga. Vi presenterade faktiskt deklarationen under Järvaveckan den 17 juni. Och vi utsattes för en incident, för att uttrycka det väldigt diplomatiskt. En man satt längst fram, reste sig upp och sa högt så att alla hörde: judejävel. Därefter gick han ut. Polisen tog honom en gång. Han blev identifierad. De som var värdar för arrangemanget polisanmälde honom. Och den här kränkningen, den var adresserad såklart till oss alla. Men sen särskilt till dig, Aron. Och det var första gången du blev utsatt för en sån sak. Vad vill du säga om det? Nej, men dels vill jag faktiskt just säga det, att det var faktiskt första gången. Många tror ju att i den egenskap jag har som judisk företrädare och varit det nu ungefär i 3 år, att jag får ut så mycket mer än förutom. Det här var faktiskt första gången, och på något sätt kändes det väldigt surrealistiskt att någon uttrycker den typen av avsky för den jag är. Man kan väl kanske förstå det bättre om det är någon som känner mig personligen och uttrycker avsky för något jag har gjort. Men det här var en person som inte känner mig och inte vet vem jag är och sannolikt inte vet vad jag heter och vill ändå framföra det här. Så det kändes ju väldigt problematiskt. Men samtidigt, och det är lite liknande känsla som jag haft den här veckan när jag gått omkring och sett de här nazisterna här, att ja, det finns de här onda människorna, det finns de här mörka krafterna, men samtidigt är det så otroligt många fler som inte accepterar det här och som är så tydliga med att det här inte är okej. Och som, precis som du säger, liksom alla arrangörer, alla agerade ju blixtsnabbt mot den här mannen. Så att det kändes ju väldigt tryggt. Du var också på plats, Allen. Vad var dina tankar? Det är kanske viktigt att nämna, när man ser att man blir kallad judejävel i Järva, så tror vissa automatiskt att det var en muslim som gjorde det. Det var faktiskt ingen muslim. Det var en vit man, etnisk svensk. Och det är så många fördomar gentemot oss muslimer. Att vi är judehatare, att vi kastar stenar på synagogor och så vidare. Så kanske under den här radarn, när samhället vände sig för att leta efter ISIS-anhängare och sympatisörer,
så går en stor mängd som utsätter både oss muslimer samt judar. Och jag tror det är samma grupp som utsätter oss för hot och våld och så vidare. Ja. Hur skulle du beskriva antisemitismen i Sverige idag? Den är... Därför under väldigt många år har vi fokuserat fel, tyvärr. Både politiker och så. Så den har utvecklats i väldigt stora mängder. Det här kanske den här deklarationen är första steget, eller en av många steg som vi har gjort för att motverka det. Förra gången när vi var i Järva så gjorde vi judar och muslimer i Malmö en väldigt intressant sak. Vi gratulerade varandra våra högtider. Judiska församlingen tog initiativ att gratulera till oss muslimer Eid, samma att vi skulle gratulera dem Shabbat en lördag i Sydsvenskan, Malmö största tidning. Så vi gör vissa framsteg. Vi gör vissa framsteg, men vi behöver snabba upp det lite. Mm. Islamofobin, Aron, hur skulle du beskriva den idag? Jag skulle säga så här att om man islamofobin finns, den är väldigt stark i Sverige, för jag tror att medan man får kontrastera mot antisemitism, så att antisemitismen är mer bygger på väldigt mycket gamla myter. Den är riktad mot judar som grupp till stor del. Exempelvis hot mot synagogor och så vidare. Men jag tror att islamofobin på ett helt annat sätt är riktad också mot individuella muslimer. Jag som jude och mina judiska vänner som är väldigt öppna med vår judiska identitet blir ju i princip aldrig under någonsin har hänt diskriminerade på arbetsmarknaden eller den typen av grejer. Men det tror jag drabbar muslimer på ett helt annat sätt än vad det drabbar judar. Så att islamofobin är ju en väldigt central komponent i liksom den främlingsfientlighet som finns. Men samtidigt så hänger ju allt det här ihop. För man, och kommer tillbaka till de här nazisterna. Liksom, det som är bärande i deras ideologi är att vi judar har liksom konspirerat för att få hit massa muslimer som i sin tur kommer förstöra Europa. Så att, liksom, det är en sån sjuk ideologi, men som samtidigt klumpar ihop, som du var inne på, Allen, som klumpar ihop judar och muslimer på ett väldigt vidrigt vis. Tack. Vi närmar oss redan den sista frågan. Den här deklarationen där ni åtar er eller förpliktigar er att stärka tilliten mellan muslimska och judiska ledare. Hur ska ni göra det, Allen? Vi kommer att försöka få stöd från alla församlingar, aktörer, muslimska i Malmö samt nationellt så mycket vi kan. Och vi har börjat redan göra framsteg. Det är mycket också fördomar som vi måste bryta ner, tyvärr, bland oss muslimer. Det här, Aron, att stödja varandras rätt till religionsutövning och tillhörighet offentligt. Hur tänker du kring det? Jag tror att det är viktigt. Jag tror, som jag var inne på tidigare, vi alla sitter ju lite i samma båt. Jag tror att ett samhälle som inskränker minoriteters rättigheter, även om det kanske primärt i första hand är riktat mot muslimer, så drabbar det oss judar. Därför valde ju jag att offentligt kritisera Kristdemokraternas utspel om förbud mot bönutrop för några månader sedan. Inte för att jag personligen vill ha bönutrop, utan jag såg det som en ganska oschysst inskränkning på muslimers religionsfrihet. Jag tror att det är på så vis vi måste agera. Vi måste liksom agera i solidaritet med varandra. För att, som sagt, de som ger sig på, de som en dag vill kanske stänga din moské eller inte vill se till så att ni får undervisa ungdomar på ett visst vis eller inte få bönutrop. Det är samma personer som vill förbjuda oss att importera kosherkött eller förbjuda oss båda att omskära våra söner. Liksom. Det är precis samma typer av krafter. Tack. Deklarationen som heter Ett Sverige fritt från antisemitism och islamofobi finns på bordet närmast scenen om någon vill titta närmare på den. Jag ska också säga att den här deklarationen och det här samarbetet vi nu berättar om, det bygger naturligtvis på tidigare initiativ och tidigare ansvarstagande från många olika håll. Va? Och vi får ju försöka se tiden också optimistiskt i betydelsen, som Aron sa, att människor träffas, kraftsamlar och bygger vidare, där den här deklarationen bara är ett uttryck för många positiva. Och det finns en process med då fler judiska gemenskaper och också muslimska gemenskaper som är redo att arbeta i den här andan.
Och vill ni veta mer om just den här processen som Open Skåne har del i, det judisk-muslimska, så finns det i den här broschyren. Tusen tack, Aron. Tusen tack, Allen. Tack så mycket. Då ber jag från Lunds stift, de två stiftsdiakonerna, Carita Ebar Kristensen och Karin Hompe Svedberg, komma upp här. Vi har ju varit runt i Lunds stift, koncentrerat oss på sex församlingar som kontrasterar urban miljö, landsbygd, stor, liten och så vidare. Och när det handlar om socialt arbete så handlar det om väldigt nära möten med människor. Och det är också en slags nakenhet som kommer dit. Därför det är många gånger av ett tvång man är på plats. Och det är inte sin starkaste sida, det är inte sin vackraste sida man visar upp. Man visar upp någonting annat. Och då kan man höra exempelvis. Jag och min fru var uteliggare i 6 månader. Vi har sovit i busskurer och på toaletter. Det gör vi inte längre. Kyrkan har betytt väldigt mycket för oss. Varsågoda, Carita. Tack. Och Karin. Tack. Tack för att vi får komma hit och berätta om det här som så sällan hörs eller syns om. Vi kommer då, nu ska vi se om jag får rätt på detta. Nej, dit skulle jag göra, sa. Händer det något? Nu! Vi kommer då från Lunds stift. Lunds stift består av Skåne och Blekinge. Cirka 150 eller 1,5 miljon människor bor det i Lunds stift i Skåne och Blekinge. Medlemmar i Svenska kyrkan är cirka 56% av de här. Det är lite lägre än riket i stort som är närmare 59. Lunds stift består av 109 ekonomiska kyrkliga enheter, lite mindre än 170 enskilda församlingar. Det betyder att vi finns i hela Skåne och Blekinge. På varenda ort så finns Svenska kyrkan representerad. Och det som också är intressant när man ser siffran här med medlemmar i Svenska kyrkan, vi har också något som heter vistelsebegrepp i Svenska kyrkan. Så att det är alltså inte bara de som är medlemmar i Svenska kyrkan som omfattas av vårt arbete, utan det är ett vistelsebegrepp. Vem som än befinner sig i församlingen har församlingen ett ansvar för. Om jag är på genomresa, om jag arbetar där, om jag turistar eller var jag bara råkar befinna mig där, så är det kyrkans angelägenhet. Vi som då kommer från Lunds stift är jag, Karin Hompe Svedberg. Jag är diakon. Jag har arbetat i Svenska kyrkan sedan 1984. Och jag kommer fortfarande ihåg det där första hembesöket jag var på när jag gjorde prio eller prao. Då var jag 14 år. Diakonissan, hon skulle visa mig hur det var att arbeta som diakonissa. Det är kommunen där jag är uppvuxen. Det är samhället där jag har levt hela min skoltid. Och så ska vi åka till ett hus som ser helt normalt ut. Inget konstigt. Och så säger BM, som diakonissen kallas, vi kan inte stanna så länge. Och det förstod ju inte jag, 14 år gammal. Nej, nej, tänkte jag. När jag kom in så förstod jag precis vad hon menade. Vi hälsar på en äldre man. Jag lovar att han hade inte varit ute ur det rummet på ett par år. Han hade definitivt inte vädrat i det rummet på ett par år. Han levde hela sitt liv i ett och samma rum. Ingen kunde ana detta när man såg huset utifrån. Det var samma kommun som jag var uppvuxen. Jag hade aldrig sett något sånt. Jag hade aldrig upplevt, jag kunde aldrig ana det. Det fastnar hos mig. Vi vet aldrig vad som finns bakom fasaderna. Men så viktigt det var för den här mannen, Oscar, att BM kom. Hon kom emellanåt och hon gav honom lite medmänsklighet och lite människovärde tillbaka. Och då tänkte jag, jo men så här kan det ju inte vara. Vi måste jobba för våra medmänniskor, vad som finns bakom fasaderna. 1991 vigdes jag till diakon. Hej, jag heter Carita och är också diakon. Och jag ska också börja den 30 september 1991. Jag befinner mig på ett hotell i Växjö och har precis fått ett samtal från polisen i Västervik att min man hade dött, knallfall.
Och det var det värsta som skulle kunna hänt mig just då, så hade det hänt. Det var som ett stort svart hål som öppnar sig under mig. Jag är gravid i tredje månaden med vårt första barn. Jag ska göra en lång historia kort. Jag via vårdcentralen hamnar på akutpsyk, för de visste inte hur de skulle hantera mig, för jag hade en livskris vid det tillfället. Men hade turen att hamna hos en väldigt klok psykiater som säger till mig så här: du borde inte vara här, för du är inte sjuk. Du reagerar helt normalt på en helt onormal händelse i ditt liv. Så han tar kontakt med kyrkan. Kyrkan för mig innan detta hade inte varit så mycket mer än det här med dop och bröllop och begravning. Men där kommer jag i kontakt med en fantastisk präst som kan hantera mig i min kris och gav mig precis det som jag behöver. Detta är min resa varför jag är här idag i Almedalen. För innan dess så jobbar jag som personalansvarig inom privata näringslivet med personalfrågor. Så resan har varit lång. Har sedan dess också sedan 92 arbetat med diakonala frågor i Svenska kyrkan. Men varför jag brinner för detta, det är för att jag vet att vi kan göra skillnad i människors liv. Och jag vet, och jag tycker det är så roligt att kunna också påverka, både i det stora och det lilla. Ja, och vad är då det här diakonala arbetet? Det kan man beskriva som socialt arbete. Taxichauffören i morse trodde Karin och jag vi var präster. Det är vi inte. Vi har en annan bakgrund i vår utbildning, ofta inom socialt arbete. Vi jobbar ofta i det tysta. Det är inte mycket som syns egentligen vad vi gör, i och med att det är mycket med sekretess. Men 2014 så började man faktiskt samla in statistik i Svenska kyrkan. Vi har inte gjort det tidigare för att lite grann belysa vad vi gör. Och nu har Karin tagit lite om Lunds stift, men jag tänker ta lite i Sverige. Jag tar siffror från 2017. Och då har man fått samlat in antal hushåll som erhållit ekonomiskt bidrag 2017. 42 701. Antal diakonala kontakter som togs då någon efterfrågar råd, bistånd eller stöd, alltså inte ekonomi då, 1 030 961. Och detta är bara en liten del av det som är kyrkans sociala arbete. De sex församlingar som vi har varit i kontakt med förra året, de fördelade förra året hjälp till 4 000 hushåll. Det är små församlingar, det är inga stora församlingar. 4 000 hushåll vände sig till de här församlingarna för att få någon form av stöd i den här riktningen. Och då kan vi tänka, i hushållen finns det allt mellan 2, 10, 12, 15 personer. Vi är alltså uppe i ganska stora siffror med människor som behöver stöd. Också stöd som kanske börjar med ekonomi, men som i slutändan handlar om något helt annat. Det finns en förväntan på Svenska kyrkan att vi ska finnas där när det krisar. När det händer stora kriser, tsunami, stora bränder, stora olyckor, så förväntar man sig att kyrkan finns där. Och det är vi. Vi är alltid där. Vi finns alltid där. Men vi finns också på plats. Nu ser om vi får rätt på det. Jo, nu vill tekniken. Vi finns också på plats när det är stora katastrofer för den enskilda människan. Det är lätt att glömma. Och det handlar om livskriser av olika slag. Det handlar om sjukdom, det handlar om förluster av arbete, det handlar om sorg, det handlar om missbruk. Kyrkan finns alltid där när det krisar. För alla kriser är stora katastrofer för den enskilda individen. Om vi tittar på de här sex församlingarna som har vänt sig till,
till Svenska kyrkan i de här församlingarna förra året, så var det 2800 personer som i någon form av livskris har vänt sig till kyrkan för att få stöd och hjälp. Ja, och vi jobbar ju då också mycket med ideella, ska vi gå in på lite mer sen. Till vår hjälp har vi människor som kommer med sin bakgrund och vill hjälpa till. Och det vi gör mycket inom den här sociala rådgivningsbiten som inte är pengar har vi tagit upp här. Jag kan få lyfta några saker. Det som kom fram när vi gjorde våra besök, bland annat en församling som där står postutlämning. De lämnar ut post till 100 personer som får sin post till församlingen. Där diakonen får, hon säger att posten är vägen in i människors liv. När vi inte har egen kompetens, där står då rådgivning för nyanlända, juridisk rådgivning. Då har vi tecknat avtal som Svenska kyrkan har med rådgivningsbyrån för asylsökande i Stockholm. För att kunna hjälpa så att vi tar in annan kompetens också vid behov. Och sen mycket myndighetskontakter hjälper vi också till med. Vi kan gå med folk rent konkret. Nej, nu är det lite för långt. Det är på mötesplats. Sen har vi då mötesplatser och där är det också vår styrka att vi är ingen myndighet. Så vi kan alltså ordna mötesplatser ganska snabbt utifrån behoven. Man såg då till exempel under tsunamin, då var det olika typer av mötesplatser för de som var där och de som var anhöriga var i Sverige. Så att vi ordnar utifrån behoven som är. Och nu när vi gjorde vår undersökning här så var det de här församlingarna som var minst 11 000 som var med på de här olika mötesplatserna. Vi har alla behov av att vara efterfrågade. Vi har alla behov av att vara tillvaratagna, att känna oss behövda och ha en uppgift. I kyrkan har vi hur mycket plats som helst för människor som behöver en plats. I Örkeljunga, lilla Örkeljunga, är det 100 ideella. Det blir viktigare och viktigare med samverkan. Skyddsnäten i samhället blir grövre och grövre masker. Fler och fler faller emellan. Och vi i Svenska kyrkan är oftast den sista instansen. Vi har tagit fram lite vad vi ser framtidsspaning, alltså utmaningar som kommer. Och då har vi lyfta i olika punkter, bland annat migrationsfrågan. Vi tror att det kommer komma fler flyktingströmmar. I Sverige pratar man inte om det så mycket. I andra länder så har man fortfarande en beredskap. Vi ser en isärdragning som är ganska hemsk. De rika blir rikare och de fattiga blir fattigare. Det är mycket tydligt. Det är lättare att falla mellan stolar. Det kan drabba dig och mig. Det kan drabba vi som sitter här idag. Och kyrkan är ofta sista instansen. Också inkludering och integrationsfrågan kommer att bli väldigt stor framåt. Och här lyfter vi även in rasismen. Det behöver vi inte prata om. Vi ser vad som händer i Almedalen. Den psykiska ohälsan bland barn och unga ökar. Folkhälsoinstitutet skrev senast i juni månad att aldrig förr sedan deras mätningar har man hittat så många 11-åringar som mår dåligt av psykosomatiska olika skäl. Oj, nej, nu blev det för mycket. Sista bilden. Här kör du, Karin. Där. Mm. Mm. Hur antar vi då dessa utmaningar? Jo, nyckelordet är att vi finns överallt, vi behöver varandra och vi behöver tillsammans göra någonting. Ingen kan göra allt själva. Och vi vill samverka med myndigheter. Det gör vi redan. Vi har tecknat nationella avtal till exempel med Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan. Vi har också i församlingar där folk samverkar med de lokala affärer. Vi såg innan där affärerna ger varor som har blivit förstörda i förpackningarna så vi kan förmedla. Vi behöver samverka för det goda med det lokala. Vi vill samverka med kommuner och teckna så kallat IOP-avtal, idéburet och offentligt partnerskap. Det finns olika exempel på det i Sverige.
Och vi vill också samverka med olika föreningar. Vi vill samverka med Rotary, med Lions, med Röda Korset och Rädda Barnen. Och vi gör det. Redan idag gör vi det. 2015 aktualiserades väldigt mycket av den här samverkan. Den sker på lokal nivå i församlingarna, den sker på regional nivå och den sker också på nationell nivå i Svenska kyrkan med alla olika. Så vi vill göra detta tillsammans med andra organisationer och myndigheter. Och ta gärna läs det här exemplet som jag lagt här. Det är en exempel på samverkan när vi driver frågor, den enskildes röst ända in till EU. Tack så mycket Carita och Karin. Tack. Och vill ni veta mer om det diakonala arbetet så kan ni ju tala med Carita och Karin. Och vill ni veta mer om judiska och muslimska perspektiv så står Aron och Allen till förfogande. Där olikheter möts skapas möjligheter. I det här fallet människor av olika tro, men också människor som har och inte har. Och för att få en social sammanhållning till att stärkas så måste man utgå från alla människors lika värde. Och att alla människor har någonting att ge. Och också att människors organisationer är en resurs. Också om de är religiösa. Tack så mycket för att ni kom.